the feel them. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation all around us. Hur ska ni sova då? Har du fått reda på det? Jag ska sova med er. Kom igen. Det är när Maja kommer ut nu. Nu kommer inte att älska killarna. Bra, är att vi kan med din faccia med då? Ja. Hur smakar din krossade köttbullssmörgås? Den var god, faktiskt. Fast krossad. Det är något som hade blivit fel. Jag har den här. Jag har den här.